Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör! De är iväg i kvällens 10:e lopp. Galopp för 3 Believe in Miracles mot täten 4 Kixie Rock. Galopp för 11 Definitive Launcher med som andra nummer 1 Atheist. In i den första svängen, nummer 4 Kixie Rock, följt av nummer 1 Atheist. Diskalse nummer 3, Believe in Miracles, Oscar J. Andersson. 3 på innerspår, 500% up i andra spår, 7 Kapishki L. På gång i tredje, 8 Chevy to the Levy. Längre ner också nummer 6 Turboy. Upp till 500 meters passering, halve varvet på kilometertiden, 1:19. Vi har 8 Chevy to the Levy framme som etta i andra spår. Andra ytter då för 500% up. Invändigt nummer 7 Capish GL. Liten lucka till 6 Turboy. Följde bakom av nummer 13 Beware. 12 Bobo finns där invändigt liksom nummer 10 Make Me Young. 9 Kotora Pid i andra spår. 14 Triton Pride bakom liksom 15 Creator Scoop. Längre ner också nummer 1 11 Definitive Launcher. Det är när vi har 4 Kixie Rock uppe för 1000 meters passering på 1:19,5. Slutrundan kvar i kvällens sista lopp. Det framme i täten 4 Kixie Rock. Ett Atheist i rygg på ledaren. Först ytter nummer 8 Chevy to the Levy. Andra ytter 500% up. Tredje ytter 7 Capish GL. Trea på innen nummer 12 Bobo. Då är 13 Beware på väg via tredje. Har med sig 9 Kotor Rapid. Dryga 600 meter kvar. Nummer 4 Kixie Rock leder. På utsidan finns 8 Chevy to the Levy. 500% up på gång där bakom. Liksom 7 Capish GL. Längre ner också 13 Beware. 4 Kixie Rock. Snett på utsidan. 500% up. 7 Capish GL provar allt jämnt ut i spåren också nummer 13 Beware. Det är när vi kommer här i utgången utav den sista svängen. Med 4 Kixie Rock, galopp längre ner för 10 Make Me Young. 4 Kixie Rock, 7 där bakom följer 500% up. Prova gör nummer 13 Beware. 4 Kixie Rocker som alltjämt har greppet där framme med kort bit kvar. Långt ut spurtar 15 Creator Scoop, men det är 4 Kixie Rock. Thank you.
Resultat, loppet 10, V33, här segrar nummer 4. Här segrade nummer 4, Kixi Rock och Torbjörn Jansson, 2 nummer 15, Creator Scoop och 3 nummer 7, Capiche GL. Ordningsföljden 4, 15 och 7. Kixi Rock är uppförd av Högtorpsgård AB, ägs av Ives HB. Tommy Eriksson tränar. Torbjörn Jansson körde till segern, segertiden 17 och 6.